Nu ska vi göra en påsktupp med lite presentpapper och andra saker. Du behöver lite papper. Ditt papper kan vara gult, orange eller rött och orange. Så någon av de färgerna, att det är gul, orange eller röd, går bra. Och sen behöver du lite presentpapper, sånt här som man brukar slå in presenter med. Jag har valt ett med påskmotiv. Men du kan välja vilket papper du vill. Sen behöver du också lite lim. Sånt. En penna behöver jag också, men det måste inte ha det. Och sen så presentsnöre, sånt här som man brukar ha runt presenter. Sen så behöver du tejp. Du behöver en sax. Och du behöver en linjal. Då tar vi presentpappret. Vi ska mäta ut en liten bit. Vi tar linjalen. Vi ska ha 20 centimeter. Ska vi se. Där. 20 centimeter. 20 centimeter papper. Det ska vara lika brett som högt. Så då mäter jag 20 centimeter så. Och 20 centimeter så. Och sen så klipper jag. Så, då har jag klippt ett papper som är lika långt på alla sidor. 20 centimeter. Sen så ska jag göra en liten strut. En strut. Då rullar jag pappret. Den där änden ska bli spetsig. Ser du? Jag rullar. Rullar pappret så det blir som en strut. Det är smalare här och bredare här nere. Så den är mindre här, mindre där och större här. Sen behöver jag tejp. Då tar jag lite tejp bara, jag behöver inte mycket. Så. Jag måste rätta till den, vart den lite krokig här. Så. Och så tar jag lite tejp och sätter det här så att pappret sitter fast, att det inte ändrar sig, det blir större eller mindre. Sen, nu går det inte att sätta den här på bordet för då ramlar den. Så då måste jag göra så att jag klipper här. Klipper, klipper, klipper. Så att den kan stå på bordet. Tada! Nu kan den ju stå. Enkelt. Sen så behöver jag en liten näbb. En liten mun till min tupp. Då tar jag har lite ljusgult papper. Jag har lite ljusgult. Och först så klipper jag ut en liten bit bara. Så. Den behöver inte vara stor. Så. Vi ser. Så det blir bra här. Där skulle bli fågelns mun. Ja, kanske inte jättesnyggt, men det blir en mun. Sen så ser ni här. Den
Ser ut så. Jag tar och viker den. Så där. Ja, det här ser ju inte normalt ut. Så då kan jag klippa till den så att den blir lika på båda sidorna. Så. Ser ni? Här har vi en liten mun. Så ser det ut. Så. Och den här munnen, den ska få en liten tunga. Då klipper jag bara en tunga av lite rött papper. Man behöver inte alls mycket rött papper. Men du kan ha orange också eller gult. Eller om du vill ha en blå tunga kanske också är bra. Så. En liten tunga. Så. En liten tunga. Ta lite lim. Hej. Jag tar tungan. Sätter lite lim på en sida. Och sen så har jag näbben här. Den. Och så sätter jag... Ja, det var lite svårt. Sätter jag tungan där på näbben. Där. Så. Och sen så tar vi lite mer lim på näbben. Och så sätter vi den på tuppen här. Det som ska bli tuppen. Oj. Fastnar överallt. Gapar den lite här. Det kanske inte blir världens finaste tupp, men det kommer att bli en tupp i alla fall. Så. Då har vi fått dit en liten näbb och en liten tunga. Sen ska vi se, så behöver vi lite ögon till tuppen. Ska jag hämta först. Här är massa ögon. Massa ögon. Så. Tar jag ut 2 ögon som jag tycker ser bra ut. Oj. Okej. Ett grönt och ett rosa öga. Jag säger det funkar. Så tar jag lite lim bak på ögat. Så att jag kan sätta fast det på min lilla tupp. Så. Sitter fast. Sen så tar jag lite lim på det andra ögat. Och så sätter jag fast det. Och det ser lagom galen ut, min tupp. Och sen så behöver vi en liten svans till tuppen. Och då använder jag presentsnöre. Först måste man ju öppna presentsnöret också. Så. Orange presentsnöre har jag. Jag har gult presentsnöre. Och jag har flera andra färger. Blå här också. Du kan använda vilken färg du vill. Det som du tycker är snyggast. Så. Nu har jag klippt lite presentsnöre. Jag har klippt lite vitt. 20 cm ungefär. Du väljer själv hur långt du vill ha. Men 20 cm är helt okej. Jag har tagit lite vitt. Jag har tagit lite orange. Och så naturligtvis gult. För gult är påskens färg. Så jag tar och klipper lite här. Ta 1, 2, 3 bitar. Kanske behöver lite mer vitt också. Men klipp inte för långt, för då blir det inte bra. Så. Ungefär 20 cm. Jag tar min sax
Jag gör så med saxen. Delar den. Så jag öppnar den. Precis, jag filmar lite närmare så det ser bättre. Saxen. Delar på den. Lägger det. En sida är blank och skiner lite. Vi tar inte den sidan utan vi tar baksidan. Tar baksidan. Jag lägger tummen över saxen. Tar en liten bit. Sen så drar jag här. Och så blir pappret krulligt. Det blir lockigt. Så gör jag så med alla bitarna. Ta lite vitt. Så blir det krulligt. Så gör jag så sen med alla bitarna. Nu ska vi se. Nu har jag krullat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bitar. 7 bitar. Då tar jag och sätter ihop dem ände mot ände. Så. Gör så med allihopa. Sätter dem på så. Så kan man blanda färgerna lite så blir det lite snyggare. För det här ska ju bli stjärten på tuppen. Svansen. Eller vad man ska säga. Stjärten eller svansen. Tuppar och stjärt tror jag. Så där. Så. Så där. Jag kan ta en häftapparat om jag vill. Men det går också bra med tejp. Så ska jag sätta ihop de här. Så att det blir en liksom. Så. Har jag alla där. Så sätter jag tejp där. Och tejp där. Sådär. Så har jag min tupp här. Och då ska jag ta den och sätta den neråt. Så att den pekar neråt. Så. Ska jag ta lite mer tejp här. Och sätta fast det på min lilla fina tupp. Tar lite tejp. Sätter där. Och sen så sätter jag där. Woohoo! Nu har vi en fin liten påsktupp här. En liten fin stjärt här. Och 2 olika färgade ögon. En liten näbb och en tunga. Så enkelt var det.